Hej på er! Idag tänkte jag göra en video om hur man tankar ner lite egenskaper. Titta vad fint! Det var inte det jag skulle göra. Idag tänker jag som sagt tanka ner lite egenskaper. För jag fick en förfrågan om det. Och det tyckte jag verkade skoj. Så det jag gör då är att jag har gått till modsims.info här uppe. Och sen gick jag in i download såklart och Sims 4. Och här tänker jag skriva trait, T-R-A-I-T. Så, då borde vi hitta alla egenskaper som kommer härifrån. Nu tänker jag bara gå igenom lite snabbt, kanske. Eller, jag vet inte hur jag ska lägga upp det här riktigt nu då. Men den här tänker jag ta. Nu håller jag in kontroll och sen så öppnar jag alla som jag hittar. Det här är ingen egenskap, det är bara någon mod av något slag. Unemotional. Och det är ju så här att tidigare, i alla fall, jag vet inte om det fortfarande är så, men då har det i alla fall varit så här, den här är spännande, den är jag jättenyfiken på. Det har i alla fall varit så att man inte ska ha för många egenskaper nedladdade samtidigt. För att det kan bli buggar då, eller något sånt där. Den här tror jag bara liksom förstör mitt gameplay, men jag tänker tanka den för den här videon just nu. Och, för jag tänker testa de här egenskaperna sen. Savant trade faster skill. Nej, det här tror jag att det är moddaktigt. Så den hoppar vi över. Ni kan naturligtvis ta dem ni vill. Som ni ser så är det ganska mycket som finns bara här på Mod Sims. Jag läste någonstans i något egenskapsdownload. Ja, att det var någonting om att buffarna inte fungerade längre. Så det kan ju vara därför som Annika inte har blivit ledsen på länge. Men, ja. Men ni vet ju allihopa att Annika är alcoholic. Kan vi börja med den? Ja, precis. Attention. The creator of this download has not logged in to Mod The Sims for some time. The item displayed here can thus be considered unsupported and you should use them at your own risk. Så det kan vara så att det fungerar alldeles utmärkt, men man vet inte riktigt. Just det, jag tror att det här funkar inte. Har inte funkat på länge. Titta, known issues. There's a problem with the S4PE not recognizing the WIMs when creating the package files. Therefore your alcoholic sims may not receive associated WIMs. It's not a problem I can fix, so we will have to wait to see if the creators of the Sims 4P package editor or the creator of the Sims 4 buff and trait factory managed to resolve it. Yeah, having too many custom traits installed at once has been known to cause problems in your games. Just det. Sådana här whims, alltså att de får sådana här önskningar och så, funkar ju inte. Och det, jag vet inte om det någonsin har funkat för mig i alla fall, men jag har haft roligt med det där. Den där egenskapen i alla fall, så att den kan man ju ha. Nu ska vi se. Jag har för denna videos skull tömt min mods-folder. De här egenskaperna är allt vi kommer ha här. Men jag kommer ändå skapa en folder. En katalog som heter Traits, tror jag. Den kan bara heta Trait. Så. Vilket gör att nu ska jag visa hur man då tankar hem de här. Och då trycker man på Files. Ja, ni ser ju vart jag har lagt den. Det är liksom mina dokument, Electronic Arts, Sims 4, Mods, Trait. Så det är där ni ska lägga. Nej, ja. Okay. Kolla här. Här i Mods. Här lägger man alla sådana här .package-filer. Det går att lägga in dem i en mapp. Och jag tror att man får lägga alltså en mapp djup får man ha. Annars slutar det funka. Här hittar vi då den här alkoholik-egenskapen. Ni såg ju här att jag klickar bara här och så tankar min browser nere och då får jag upp en zip-fil med en fil som slutar på .package. Och den lägger man då i mods och jag har lagt den under trait. Men man skulle lika gärna kunna ha lagt så här liksom. Så, i mods. Vi gör så nu. Bara för att det ska bli mindre förvirrande. Okej? Okay. Så direkt i mods. Okej? Okay. Där lägger vi dem. Så kan vi stänga den där. Just det. Det här är så här kul. För här ligger det
i mappar. Och jag tror att man måste dra ut dem ur mapparna. Men jag är inte säker. Ja, nu har jag tittat igenom typ hela The Sims Resource. Och jag hittade den här. Vampyr Trait. Jag tror att jag hade ett annat installerat förut i alla fall. Jag vet inte om jag någonsin använde det faktiskt. Men det här finns också och det ska vi ta ner. Och då måste man ju göra så här och vänta, såklart. Så, nu säger den tack för att du laddade ner och vi har lagt den här. Alla de här finns här nu, så nu ska vi starta själva spelet. Så, nu har vi startat spelet och om man har gjort rätt så borde man få upp en sån här. Om man inte får det så ska man gå in här i Game Options eller Spelalternativ och sen den nedersta där och kolla att Enable Custom Content and Mods, alltså ja, att mods är aktiverat. Och jag skulle även rekommendera att kryssa i den här. Och här kan man ju kolla då vad som finns inladdat. Och om man behöver ändra på någon av de här, då bör man starta om hela spelet. Alltså det är superviktigt att ni har det här förkryssat, för att om ni inte har det så kommer det inte funka. Men nu ska vi spela ett nytt spel med de här egenskaperna. Och den familjen som jag kommer skapa nu, det är ingenting som jag kommer starta, eller jag kommer inte spela vidare på den, för jag kommer inte behålla alla egenskaper. Nu ska vi se, här har vi den första egenskapen, ADHD. Ja, focusing, alltså det är fel stavat. May become quite a challenge except when staring at a screen. Sims with ADHD are very creative souls and love to have fun but are easily bored. Ska vi se vad, ja, ska vi ha gena Aspergers också? Varför inte? Ska vi se. Gross, ja. Okej, det är tydligen den här vilken jag än väljer. Det kanske är lite elakt att ge henne både Aspergers och ADHD. Men hon får ju vara rebell då. Ja, okej. Sen är det väl bara att ta någonting här. Sen så gillar jag att man kan göra sådär. Och sen så, vad är det här? Add Sims from the gallery. Jag brukar aldrig skapa simmar ju, så. Jaha, det här är ju folks simmar. De här kan vi väl ta. Merge. Och nu ska vi se. Då kan ju han få ha Aspergers syndrom istället för. Men vad sjutton? Jaha, jag måste göra så här. Så. Unflirty. Är det ingenting som jag tänkade hem alltså? För det hade jag för mig att jag hade gjort. Vad konstigt. Ah, ja. Oh, han kan ju vara en plantsim då. Han blev inte grön på en gång. Notera, notera. Men han får inte vara galen också. Hur ska jag komma ihåg vilka som är de som jag tankat hem då? Egentligen. Det var ju det svåra. Var det ingen av de här eller? Artistisk. Ja, det kan han vara. Jaha, okej. Lastara, heter han också det eller? Jaha, okej. Spännande. Hon kan vara mixology boss. Och authoritarian person. Vad tog jag här? Mixologist. Då kan hon ju vara alkoholist också. Okej, det blir nog bra det här skulle jag säga. Add alien. Ja, men vi måste ha en alien. Han kan vara. Nu ska vi se. Reaper. En reaper alien, det verkar logiskt. Och vampyr. Och omotiverad. Varför inte? Det är lite förvirrande när den här symbolen har samma som. Det hade den inte. Som romantisk. Men jag trodde det. Så att, ja. Han ser ut sådär i vanliga fall. Så ni vet. Random. Snyggo. Vilka hade jag tagit då? Hon var liksom gross och rebel och hade ADHD. Och han var Aspergers och plantsim. Och en artistisk prodigy. Som var född med en pensel i handen. Hon var
mixolog och alkoholist och gillar när folk följer reglerna. Jaha, okej. Okay. Undrar hur det kommer funka då. Reaper, vampire, omotiverad. Ja, nu ska vi ha nya här. Alltså jag hade så för mig att det här, oj, unflirty var någonting jag hade tankat. Det verkar inte som det. Spirituell hade jag tankat ju. Och anarkist. Och lonely intellect. Alltså sen hittade inte jag några fler. Men det är säkert några som jag har missat. Heartbreaker ju. Heartbreaker, vi måste ha en heartbreaker också. Så. Sätter en syster till honom. Så. Så hon får vara heartbreaker. Var tog den vägen nu då? Där. Och sarkastisk. Det blir bra. Fanns det några fler som jag hade tankat alltså? Nej. Här ska jag ju trycka. Ja, men den här unemotional, den har jag väl inte använt, eller? Jag har använt omotiverad, men inte unemotional. De skulle ju för sig kunna bli så här intresserade, eller intressanta tillsammans. Men nu gjorde jag så här. Så där naturligtvis. Så. Vi sätter dem i en lägenhet någonstans. Här kan vi bo. Det blir jättebra. Furnished, har vi råd med det? Ja. Det har vi väl. Ja, men sådär. Då är det bara att börja se ifall det blir fullständigt kaos eller inte. Och jag tänker så här att... Vad är det här? Leave affirming note. Okej. Okay. What is this? Hej, hej. Oj, var de där tillsammans eller? Ja, just det. Det första vi kan notera är ju att han faktiskt är grön. För att han är en plantsim. Och nu vill han äta en vild planta. Och han vill ge bort sin lägenhetsnyckel. Hur ska han klara att äta en vild planta? Vi har satt han mitt i stan. Här finns väl inga plantor, eller? Ja, han får väl åka ut på landet sen. Whatever. Hon är ju ledsen i alla fall. Och det är för att hon är alkoholist. Så då är hon ledsen. Stackars liten. Men hon vill då köpa en bar såklart. Va? Funkar Whims nu? Eller är det för att hon är mixology säkert? Det tror jag. Och så vill hon ge bort sin apartment key. För det vill alla hela tiden. De har ju lite pengar så de får väl köpa sig en bar då. Tja, fint. Fint, fint. So very fint. Där står hon, ja. Notera att jag har typ massor med traits installerade nu. Och vi har ju blivit varnade om att vi inte ska göra det. Så att det kanske inte är så smart. Alla står kvar här ute. Jag tänkte om de skulle göra något roligt. Han är ju så här Reaper då. Och det är därför det ryker där. Så att om han disguisar sig själv. Det kanske inte var så smart att sätta just utomjordingen som det här. Eller så funkar inte det hela. Jag vet inte riktigt. Ja. Men det här funkar i alla fall att han floatar runt omkring. Nice, nice. Han vill ju då spela schack såklart. Ja, självklart. Jag har så skoj med det här nu. Men jag känner mig lite hattig. Och det var för att jag försöker titta på alla samtidigt. Den här killen då, han är ju spirituell collector. From choosing a nature inspiration. Okay. Han var anarkist också. Men han vill nu... vara mischievous och ge bort sin nyckel. Men han kan ju vara mischievous mot sin syster, antar jag. Jag satte henne aldrig som hans syster, men ja. Skrämna. Så de har väl inte ens samma efternamn? Nej. Jag kollade inte ens på vad jag satte för namn på dem. Parker Gibbs, ja, okej. Okay. Nice, nice. Hello! Undrar om han kommer bli så här, åh nej. Och han vill ju såklart köpa.
Hon vill ju köpa en sån här, vad heter det, staffli för att han är artistisk och sånt. Så att alltså, vissa av de här egenskaperna verkar ju faktiskt fungera jättebra. Med att ge de här önskningarna. Och vissa inte. Men alltså, vi har inte ens sett att de inte fungerar för att det är, jag vet bara att de inte gör det. Paint on diesel, alltså som ni ser, har tänkt så här, har ni någonsin sett Annika vill åka till en bar? Nej, det har ni inte för att det har hon aldrig velat ha. Men tänkte vi skulle vänta och se om det går lite och se om, titta, green life from plant sim trade. Taste like, oj då. Tastes like pesticle. Victor has a strong desire to head outside for some sun. Så att vi måste nog åka till en park med de här. Hello. Är det bara jag som tycker att mina simmar plötsligt har mer detaljer i ansiktet och sånt där? Det kanske bara är jag. Åh nej! Behaving like the captain of a space journey. Jaha, okej. Okay. Ja. Men de här verkar ha roligt då. Very funny. Han vill ju köpa en diskmaskin. Det är bara för att han är anarkist. Eller för att de inte har en diskmaskin. Har de ingen diskmaskin? Sånt här går liksom inte för sig ens. Hälsa på den här stackars typen som kommer här utanför. Alltså att han floatar runt, det blir ju skitsnyggt. Ja, han började måla av sig själv, vad snällt. Och så vill han prata om sina drömmar. Men, vart tog vår lilla gäst vägen? Där! Hallå! Men ni får ju gå ut och hälsa på honom. Hallå! Kom igen nu. Och henne också. Så, bjud in dem allihop. Välkommen till grannskapet! Nej men, gå ut och bjud in alla! Hallå! Varför fick vi pengar plötsligt? Hittar säkert dem mellan soffkuddarna. Oj, är han redan färdig med den här tavlan? Shit! Där kan den vara, så. Men bjud in dem då, sa jag. De bara, jaha, okej, vi kan gå in. Jojomensan. Vill inte hon göra något roligt? Hon vill titta på, från Growth Trade så vill hon sitta och titta på barn-tv. Okej. Får väl gå hit och göra det då. Kids. Eller om hon har fastnat vid den bokhyllan. Nej, hon kunde gå. Grattis. Hon bara, hej, jag ska titta på barnprogram. what you doing? Ja, just det, hon vill ju bara ha alkohol. Hon vill become confident. From authority and trade. Okej. Okay. Workout kan man göra. Gå ut och jogga med dig. Ser ut att ha gjort det en del. Shit, vad smal hon var. OMG. Du fastnade. Hon bara, jag skulle gå ut och jogga men jag fastnade i de här pinnarna här. Ja, så vi kan konstatera att det här verkar ju fungera. Jag måste bara åka till en park med dem. Nej, det får jag inte. För ett socialt event. Jag tänkte om så här, händer det någonting om man äter? Eat a wild plant. Eat a fruit or flower acquired from the live. Wild plant. Alltså finns det ingenting sånt här i stan, eller?
det verkar ju inte riktigt. Man kan ju liksom ifrågasätta varför skulle det finnas det. Man kanske kan köpa det här nere på marknaden. Buy produce. Gills det, tror ni? Jag är nyfiken. Jag måste kolla. Gå, gå, gå. Fortare, fortare, fortare. Köp ett äpple. Så. Och sen äter du det. Så får vi se om det gills som en wild plant. Det gjorde det. Hurra. Vad bra. Vill han köpa en leksak för att han har en happy family aspiration? Men det struntar jag. From not owning home luxury så vill han köpa ett hot tub. Det får han inte heller. from mischief skill. Satt jag mischief skill på honom? Ja, han har bara fått det ändå. Och då vill han be mischievous. Kan man typ... Är det mischievous så spray graffiti här, eller? Who knows? Någon som jag följer är väldigt aktiv just nu. Wee! Ja, det verkar inte som att det gills. Men han får väl... Han får väl bråka med den här personen som han hälsade på. Så. Okej. Vi struntar i dem där. Harvest unidentified plant. Men det är ju jättesvårt. Ja, ja. Hon är hemma igen i alla fall. Har hon inga kläder på sig? Jo, det hade hon. Och jag bara, de har så mycket detaljer. Och så bara, inte. Det går lite upp och ner med sånt där i spelet. Oj då. Men hon ville ju bli confident. Men har hon inte blivit. Varför inte det? Ja. Och vår kära Reaper är ju naturligtvis uttråkad för att han är en Reaper. Men han vill sluta med det där. Chat with Mara from meeting someone new. Så du får gå och prata med henne. Då blir allting roligt igen. Kanske inte. Så där, jag ska fram dem där. Brew an herbal remedy from outdoor enthusiast aspiration. Alltså, men de bryr sig mest om vad... Och jag har satt för aspiration på dem. Liksom jag tänkte så här, ja men han är anarkist, vad vill han göra? Liksom vill han gå ut och bränna ner kvarteret? Men nej, han vill köpa ett badkar. Ja. Ja, men det kanske inte var så mycket med det här, men innan vi slutar så tänkte jag att jag skulle... Hur gör man? jag har inte gjort det på så himla länge. Jag vill liksom... Ja, vi tar en vacation. Så här. Han bara, jag vill bo i skogen. Jag tänker ta med mig alla som jag bor med. Bara för att han är en sån här plantsim typ. Hit åker vi. Oj. I 7 dagar. Så. Eftersom I'm playing like there is no tomorrow.
Så där. De andra kan ju få roa sig bäst de vill. Han vill ju naturligtvis då Harvest Unidentified Plant, vilket jag antar är någonting som bara inte han känner igen. Så då ska vi bara hitta det, såklart. Och var hittar man det? I skogen naturligtvis. Någonstans. Shit, alltså... När jag köpte vad det nu är som man får det här med, så spelade jag jättemycket liksom i typ en vecka eller någonting. Och sen har jag inte spelat det alls. Jag bara, men jag åker dit sen. Inte just nu, jag åker dit sen. Så jag bara inte åker dit. Och nu är det ingen som har varit här på jättelänge, så nu har det inte kommit några växter, verkar som. Eller? Så han kan inte göra det. Sorry, Viktor. Du får vänta. Men hur ska vi lyckas med det här då? Man får väl gå och fiska. Jag vet inte. Really? Finns det ingenting här man kan skörda? Hello friends. Vad gör den här snubben? Han bara står här bara. Jag är uttråkad. Jag står här och är uttråkad. Ser ni? Jag har tråkigt. Buy a bubble blower. Han vill knarka. Jaha. Det vill han. Ja, då får vi väl... Nej, jag kan inte göra det. Det var ju tråkigt. Så du får inte göra det. Så. Och så vill han öva sig och programmera. Det kanske inte är så bra att åka ut i en stuga i skogen om man ska göra det. Här finns det inget sånt. Bort med den. Play video games. Nej. Nej, han får väl stå här och ha tråkigt då. Ja, han spelar med den där snubben. Hooray! Other people! Men hur kommer man ut i skogen? Måste jag så här gå till en annan tomt för att komma ut i skogen? Eller hur funkar det här? Hit. Ta med den här gröna personen. Hon kanske är bra för dig, Walter. Eller vad heter han? Viktor? Walter? Jag är så attached till de här simmarna, märker ni? Hello! Vet du vart det finns? Någonstans att skörda någonting. Alltså, rätta mig om jag har fel, men brukar inte finnas en massa saker att skörda runt omkring här. Åh! Kolla, det är ju insekter. Det gillar han säkert. Här är också en insekt. Här är en fisk. Nej, jag tänkte säga häst, men det var en björn. Undrar om det kommer komma hästar till Sims 4. Mitt Sims 3, när det kom hästar, jag var så himla glad. Men sen buggade ju allting ut rätt snabbt. Så jag vet inte riktigt om jag glädjen höll i sig. Liksom. Det var mest frustrerande. Jag tänker så här att man får väl samla in allt annat tills det kommer växter då. Det måste väl komma växter efter ett tag. Eller något sånt. Termiter. Alltså det var inte meningen att jag skulle kolla in vildmarksliv. Jag kommer inte ihåg vad det expansionspaketet ens hette, men det var inte meningen att jag skulle kolla in det i alla fall. Nu gör jag det i alla fall. Ja, äntligen. Harvest plant. Hade jag tryckt på den där? Det hade jag nog säkert. Här är insekter. Jag trodde att det bara var... ja.
Nackdelen är att man inte kommer ihåg så här vad man har tryckt på, inte tycker jag. Nu börjar det komma lite buskar här vart. Bra grejer. Han kommer ha hela byxfickorna fulla med fjärilar och insekter och annat. Vad är det här då? Ja, men nu har han gjort det där. Nu vill han egentligen level up in garden skill. Han får nog gå tillbaka och gräva ner det där han har hittat. Unidentified fruit. What could this be? Attempt to identify. Jäklar vad han springer, hörni. Ooh. Nu håller han på att bli herbalist också. Huckleberry, okej. Okay. Ja, men jag vet inte, jag fokuserade rätt mycket på den här plantsims-personen för att jag tyckte det var det mest intressanta. Jag kan tänka mig någon form av storyline med plantsimmar. Men... nu tänker jag faktiskt avsluta den här videon. Jag hoppas ni tyckte det var ganska roligt att se lite olika egenskaper som man kan tanka hem. Jag hade i alla fall ganska roligt när jag gjorde videon. Så tills nästa gång vi ses, ha det så bra! Hej då!